fick han ju akut göra en ljuddämpare på igår. Eller i förrgår. Krossmotor på 85 kv. Lagom. Ja, det är lagom. Det är jätteroligt. Ja. Den är 50. Jag vet inte om ni kom precis nu. Eller ni hörde ni när han var igång. Ja, det var det. Ja. Ska vi titta på den bilen som ska jag? På video och fyra foton överallt. Ja, den är stor alltså. Det, man ser annat. Människor som står bredvid. Alltså det. Ja. Däcken är ju fan som basketbollen. Ja. Vad väger? 48 kilo. 48 kilo. Fy fan. Han har ju modifierat så fin hydrauliska skivbromsar och lite en liten wheelie bar. Jag tillverkar till den också, för han blir jobbig att köra. Alltså ni ser ju tjockt det. Alltså ser stötdämparen mot en hand liksom. Yes. 10 mm folkstänger. Den röda är liksom stor, men ja, precis. Här har ni en vanlig bil liksom, med breddningskit. Ja, precis. Bara för att se storleksskillnaden liksom. Ja, alltså du kan hoppa mycket som helst med dem där. Vi tar ett varv och kollar offroadbilar. Med andra ord, crawlers. Alltså
skulle jag sätta på modulen på Xboxen. Ja. Det var lite svårt faktiskt. Ja, den där är kul. Ja, väldigt... Berätta också. Ja, just den där är ju från min hemmabana. Och jag har ju inga 627 här. Ja, ni känner den. Nej, den där får jag nu ihop. Var det en äggmatt då? Den gröna. Jävligt stödäckar. Skavligt. Såg du inte när jag flög förut? Jo. Nej, nej, jag är inte här. Inte noga mig. Nej, jag behöver godis. Det var därför jag kom hit. Så, jag går nu. Ja. Är det klart att vi ska köra då? Båten, ja, just det. Vi skulle göra en review på den. Ja. Se om du kan välta den. Ja, precis. Jag tror inte det. Har du gjort hål med flit? Nej, det är hål här. Ja, det är det. Jag fyller ju i med vatten. Är det så de gör? Främt. Så är det. Den där är fan lite gammal, shit. Det är inte specialerbjudande på. På dem, och så har vi kvalitetserbjudande på Wrestler här. Båten där, med batteri och laddare. Spartan. Mm. Och det finns lite att titta på. Här också. Och det gör fan det. Och Maxen drar vi fram igen. Hoppas att du inte kör sönder den typ. Jag vet man aldrig. Tunga händer liksom. Nej, vad sa du? Tunga fingrar. Om det plats med mer bilen. Känner nästan en mål. Det är som med X-Maxen också. Eller så tar vi X-Maxen och så drar vi. Väl alltså. Bra.
Det där är hårda landningar. Oj! Oh, den då. Folk älskar det här. En double trouble. Det var så nära. Fy fan. Så det är så kul. Fan vad kul det. Alltså det är såna hårda träffar. Sista 20 minuter, då åker vi full fart. Här speedbåtar, de åker alltså de sista 20 minuterna. Kan du dra dig igång? Göran känner jag. Ja, men då tar vi det igen då. Båtarna. Långsamma fartyg och sådana båtar är känsliga och som gör sig bäst på platt vatten. Från första, från heltimmen till 20 över. Varje heltimme. Därefter 20 över till 20 varje timme. Så är det lite snabbare båtar. Lite tåligare båtar. Vad har den i handen då? Du ska inte kasta i massa grejer. Vad är det? Ja. Det är liten.
vänner. Men det här var fint. Och stycken var det på huvudet här. Shit, vi måste ta kort. USM RC3. Vad sa du? USM RC3, bil elektronik i Tyskland. Jag har två stycken där ute. Okej, ger de bra. Han tittar på segelbåten. Och där kan du faktiskt styra bättre allting också. Alla lampor och du kan styra extra servon och allting. Det måste jag stå upp på ombokar för mig. Okej. Okay. Ja, allting är ju relativt. Jag menar, det här är ju ingen billig hockey. Kommer jag inte ihåg vad du heter? Ja, jag får inte. Snoken. Snoken. Det är lite byggt på under. Ja, vill du också sitta ner? Sitta här. Bra, Lili! Såg du den? Oj, den sprutade vatten! Thank you.
håller de på att prata igen här. Ja, nu kommer det. Tänk att du kan bli glad. Ja. Nu vet vi i alla fall. Det är okej. Vattenintag som sitter här framme. Ja. Tar ett hål här. Ja. Så att han tar in vatten och får göra så. Ja, ja. Oh, jävla smart. Det var ju perfekt att den välte på film också. Gjorde den det? Ja, som man fick se. Okej, okay. Du fick med det? Ja. Okej, okay, schysst. Fast det är fan svårt att se, man får stå så här och zooma och rikta. Men det är rätt bra fart i den där rackaren. Ja, så alltså, den gör nästan 100. 80 blås på sjön gör den. Fan, sjukt alltså. 80 km i timmen. Shit. Här har ni hålet då, som sagt. Ja, där har du, och så har du ju ett hål tillbaka också. Ja. Vad ser du en sån här för? Det ligger någonstans 8-9 tusen. Ja, ja. Vi har båtarna där uppe med lappar och kataloger. Ja, jag var uppe där och vi kan lära oss lite grann. Vi håller sig ner och kommer ner istället. Ni får välkomna. Ja. Men det är kul när du går undan. Jag har vanlig båt i Hannes, för det är nere som det är. Det är ofta så du kan stanna till någon gång och glo lite så här. Det är lite intressant. Det ska gå så här annars. Och sen går det ju rätt lång tid. Alltså. Jag vet inte hur många minuter jag är ute och körde med batterin. Det märks ingenting på att de skulle ha tagit slut. Nej, just det. Och då har vi ändå bara lagt i 4000 mAh i de här. Ja, okej. Det borde ha fått locka kapaciteten. Nej, det var premiärturen det här. Det var Anders, det. Jag öppnade lådan för en timme sedan. Okej. Okay. Laddade batterier och sen körde den här. Mm. Jag har det säkert redan sagt, men nu vände båten. Ja. Thank you.
vet jag inte. Jag på vad det är. Yeah.
Ska vi köra här alltså?
Jag har tappat batteriet. Ja. Kijk, en hij heeft een camera om te zien welke hij aan het doen was. Wie? Die meneer. Of die boot zit er een camera. Ah, dank u. En daarmee kan hij zien wat hij aan het doen was. Ja, blijkbaar. Anders kan hij al mogelijk die boot weer redden, hè. Jag har hoppande bilar här. Jag brukar säga att slashen är hållbar, men jag tror den här tar priset. Jag tror slashen hade varit trasig för det här laget, ärligt talat. Jag gissar bara att målet är att den ska vara sönder innan de är slut. Den är på god väg, kan man säga. Det låter som det också. Och tippen börjar låta dålig. Jag saknar slash och e-revo nu. Jag har haft båda två. Jag saknar dem. Ska jag göra en loop? Jag ska bara ställa mig längre bort om du gör det.
Kevin, let's get it on! Där gick han och det har innebär armen. Ja, men det var ju på tiden. Jag tappade en drivaxel. Den är borta, du. Jag bara hoppar en gång till. En till! Åh! Åh, nu! Nu! Han Hur känns det? Krocka längst bort. Jag har stått still så mycket jag ville gå. Ja, men det är bra. Spring lite. Alltså han snurrar längst bort. Längst bort.
sjuk jävla folkfest. Ja, just det, det blir ju det. Du är 8 år. Nej, det är inte. Du är 12 år. Du är inte min son. Du går i femman då, va? Sexan. Ska du köra båten sen eller? Ja. Vid nästa pass? Jag vet inte när det var. Det är snart. Vad är det här? Ah fan, det är ju han ju. Du kan inte låta bli. Upp! Det är fan Annie ju. Börna då Annie. Du vågar inte. Kom igen då. Du vågar inte. Ska vi fixa en börn eller? Börna, börna, börna. Fan, den här bilen. Den känner vi igen. Nu ska vi bara sticka upp kameran i ansiktet på. Ja, själv då. Ja, det är så jävla schysst den här bilen alltså. Torpedbåten som jag har byggt själv, scratchbyggd, från originalritning i skala 1-10. Den är 2,35 lång, väger 42 kilo nu med, som den ska göra, med ballasten ombord och så. Den gör ungefär 17 knop. Det finns formler för hur man räknar fram det och det stämmer bra för att den går bra, hoppas jag. Så att den, då går den i rätt fart och det blir rätt vågmönster på den också. Den är ganska stor och det brukar vara som så att ju större modeller, det behöver inte vara stor skala, men ju större modeller som ni ser så blir det lite verkligare rörelser mot små båtar som naturligt sett blir oftast lite leksaksaktiga, lite knyckiga och så. Modellen har 3 stycken stora elmotorer som jag har programmerat ner så den ger bara 1 hästkraft styck. Så det är 3 hästkrafter på 42 kilo båt. Den skulle kunna vara mycket, mycket snabbare än vad den är, men nu är den i rätt avvägd så att säga med propellrarna och motorerna och fartyglaget. Som sagt, jag har inte haft igång den sedan en stund tillbaka, så vi hoppas på att det fungerar. Den är utrustad med ljudmoduler, så att varje motor har sin egen ljudmodul, förstärkare, högtalare, så att den låter som den riktiga båten. Nog snackat, vi tar och kör lite grann. Dra igång motorn. Starta i alla fall.
sen om ni tycker att besättningen ser bekant ut så kan det bero på att det är jag som är inskannad med 3D-skanner och utprintad med 3D-printer. Det är jag allihopa. Min favoritlåt är för övrigt Ego. Då drar vi på lite grann. Vänder ju på en femöring så det blir lite G-kraftigt. Men jag såg det förut, den var fan sjuk alltså. Alltså, jag har aldrig gillat RC-båtar men alltså efter idag så... Plötsligt så blir... Men jag har ju en sjö precis där vi fiskar. Jag blir ju lite sugen nu på att sätta på ett drag på en båt och bara åka ut ju. Jobbigt att grannleda en gång. Ja. Ja, då får den skylla sig själv att den får en båt i käften. Sådär. Den nya Spartan SR va? Ja, det är ju att den self-righting betyder ju att den vänder sig. Precis. Så nu får vi se om vi kastar i den här igen. Ja, förra gången fick du en volt till slut. Ja, kanske inte med flit men... Det gick rätt fort och det var lite vågigt va? Jag funderade just på hur jag skulle göra, för jag har inte läst manualen, det vet man ju hur det är. Som van hobbyist, det sista man läser är manualen. Ja, jag har hört att du har kört en del RC i ditt liv. Ja, jag började väl med RC 72. Fy fan! Det är jättelänge sedan. Shit alltså. Ja, säg inte sådär, nu får de ju låta gammal. Nej, men alltså, ja jo, nej, det var inget. Min farsa och du är lika gamla nästan, så det är lugnt. Fast han har aldrig kört en RC-bil, så det. Vill man köra med de här? Eller? Jag tror det. Du får köra med de här lite snabbare.
Ja, titta, nu går den ju fortare. Propellerbyte. Det är sånt man får räkna med. Flyger och studsar. Alltså jag står så dålig mot så här. När du kommer upp, när hela båten lyfter och så slår du ner. Ja, just det. Ja. Det var rätt stora vågor samtidigt när han körde nu, så det... Och behöver vi ha en nyckel? Det studsar rätt bra då. Båten hoppar så här ner och så när den landar i full fart i typ 70 blås, då slår det till bra i vattnet. Ja, då här inne. Snabbt. Ja,
För det kan inte vara så. Man kan ju steka korven på några lågar. Alltså, lägga handen med dem. Du är tvungen att tejpa för att få in vatten. Kan ju bli liggandes upp och ner, vet du. Det har ju hänt. Ja, precis. Det blir varmt. Nej, det var inte faktiskt kylt. Faktiskt inte. Det var ju ingenting. När man kör så långa rutiner i en kylare är det när man kör för gåsigt. Det är rätt bra, man såg att spruta ut. Ja, ja, visst, visst. Det är bra om man kanske kör längre. Mm, det är bättre. Ja, det blir ju varmare att hålla på sig. Ja, visst. Ett dubbelt.
Ja, det har ju skyltarna här. Ska det vara så jävla svårt att landa? Nej, filmen var det. Jag har aldrig fattat sånt där. Nej, du har inte det. Nej, just det. Wikileaks och sånt där annat. Det går in och ut liksom. Ja, det här har ju lite roligt. Min gamla P16 som är en 87 gångfara. Jag körde på båtmässan 2020. Så kommer det en man och ställer 21. Den där 21-båten, ja. Men kanske kommer det. Nu kommer det massor med båtar nu. Nej, du skojar. Det är den, det är min nästa båt. Jag har pluggen med mig. Den står borta i monten. Mot väggen. Sitt som en halv kajot. Så jag var värnpliktig på den. Det som var goda män här, just det här fartyget, den hade vaktslag på ingen av andra båtar. Så var hon lägre, högre konfektion, lägre bränsleryckning, jämt med alla andra. Hallå, han är visst glad för att fika. Den var fem. Oj, hörde du det? Visselpipa i den? Vad gör den? Hörde du? Ja, Skrivningen då, det blir den framhjulsdriven. Nej, inte sönder precis när jag börjar filma. Va fan? Den gick sönder precis när jag började filma, det är ju otroligt. Vad fan är oddsen för det då? Han hamnade båda två nu. Hur kör du egentligen? Ja, det var hela drivaxeln som gick av. Det är också börjat skaffa Taylor RC nu då. Det var jobbigare. Nej då. Vilken gick av? Den långa? Den höger bak gick av. Jaha. Det var ju skönt för det var ju en fett död också. Jag har en sån.
Ja, jag får göra dem själv. Den gick fan rakt av den här. Yeah.
kul där med Davidsson. Ja, men han går precis lagom. Jävlar, han går precis lagom. Den där gjorde en boll. På hjulet. Jag har lärt mig back och fram. Ja, det är jobbigt. Aha, batteriet. Nu åker han. Full gas! Tror du på det? Nej, men festa. Det lär inte gå oavsett. Nej, det kommer inte gå oavsett, så det är bara att testa full gas. Jag tar höger. Gör det. Det var den fronten. Nej, men alltså det fanns en chans att det gick med full fart, men nu ligger du illa till. Ja, nu är det jobbigt. Nej, då, du, det gick. Vadå? Det var högväxel resten av tiden. Dunk, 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 dunk. Vad studsar fram. Men sagt, jag skulle tagit med GoPro. Det hade varit häftigt att sätta på taket bara för att visa ett varv liksom. Nej, men jag kommer nästa helg. Det kommer bli kul. Jag tror det. Det kommer säkert bli mycket folk. Nej, jag tror det. Batterierna. Det finns lite små filmer upplagda på sidan, tror jag. Mm. Jag måste följa er. Jag visste inte om att den sidan fanns först. Jag var lite dålig på att följa RC på ett tag. Åh, oh, jävlar alltså. Dunk!
Där går det komma upp i alla fall. Får byta servo för originalet orkar ju. Nej, det är lite svagt ibland märker man. Standard på Traxxas. Mm. Men lite större däck skulle ju inte vara helt. Nej, det var så jag förvånade att det har hållit så länge. Ja, men fan, de har bra grejer. Jo, de brukar du köra på Traxxas här. Alltså styr kärmarna. I och för sig, jag brukar byta till Savox direkt det första jag gör. Så jag ska inte säga något i och för sig. Gjorde du på 1.5? Va? Gjorde du på 1.5? Ja, direkt. Savox direkt, bara 60 kilo eller vad jag satte dit. Jag bara, det här ska inte gå sönder. Nej. Köp det värsta jag kunde hitta typ. Var filmen du kring i trät eller? Ah, fy fan kul det. Vad går du då när du filmar? Jo, ah, vad roligt det var. Jag bara, du kommer ta trät. Det var full fart, bunk, trädet. Hela framhjulet bara lossnar. Åh, oh, det är så hårda träffar i backen alltså. Vet du vad du får säga till honom? Du får säga att han gasar för lite. Bacon. Mer grundgas. Mer grundgas. Mer grundgas. Och där. Bromsarna funkar. Det säger vi alltid om. Mer grundgas så går det. Mer grundgas. Du kör offroad också va? Mm. Ja, det är skitkul här. Jag brukar vara där och filma. Jag ska till första träffen tänkte jag. Ja, det gjorde vi. Ja. Ja, det var något år sedan. Jag har inte kört på ett tag. Nej. Den där är